Idag är det tisdag den 19 juli och klockan är halv tolv nu. Och jag gör den här lilla videon, som man så fint säger, från mitt kök, som det snart ska få se igen. För att igår spelade jag nämligen in ett avsnitt som jag inte hann lägga ut, på grund av att jag har min vän här, Tito Lopez, från, ursprungligen från Medellin också, Colombia. En uppväxt i New Jersey och jobbat och bott mycket i New York. En vän till mig som 40 år tillbaka, så är vi är ute och vandrar och håller varandra i handen och firar 40-årsjubileum om vårt vänskapsförhållande. Det är väl trevligt. Vi hade jättekul igår igen och jag ska strax låta er lyssna på min lilla berättelse. Den har att göra med att han då enligt mig är en röstrumpa, Jag har alltid vetat det. Han är vänster, han är lättkränkt, allting är rasism. Och Det hände ganska intressanta saker igår som gjorde att han förstod mig ännu mer. Han menar på att han alltid har accepterat mina rasistiska tendenser. men För Han gillar mig för så mycket annat. Och Jag sa ju samma sak om honom, att jag har accepterat dina -grejer. Jag fattar inte grejer Men igår hände några intressanta saker, för vi var ute och promenera och käkade på kvällen. Och Då hamnade vi i samtal efter det ni nu ska få se. Och Jag vill bara kort nämna ett par saker som kanske ger lite till gårdagens avsnitt, som alltså nu blir dagens avsnitt istället. Så kan det bli. Vi ska nämligen köra ner nu till Höllviken, till Kämpingen, till våra paradisstränder och bada och ha det lite mysigt där. ska hämta Anna sen. Det är supervarmt idag, riktigt stekat. Det är klimatkris i Philadelphia City, och nere på Näset med för den delen. Jo, jag har kollat på en video med den här maffiakillen vad eh, heter han nu igen? Då. Han heter ju eh, Michael eh, nånting. Ah, jag ska kolla det medan jag snackar. Och den här kanalen, Valuetainment. Har ni sett Valuetainment? Ja, den här maffiakillen, Michael Francese, En riktig made guy från New York som satt åtta år i fängelse. Hans far satt 50 år i fängelse kom ut när han var 100, dog när han var 103. Alltså det är jätteintressant att följa Michael Tranchese. om man gillar gamla maffiafilmer också, för han går in, som sagt, jag tror han nämnde det lite grann, han går in och kör sin moviekritik då. de här filmerna, Scarface, ni vet, och Maffiabröder och alla dem. Väldigt intressant att höra en made guy, som har ändrat sitt liv, blivit kristen, och nu hjälper ungdomar bort från drogernas och brottets bana. Och ja, han berättar för programledaren, jag kommer aldrig ihåg vad han heter... Han intervjuade bland annat Mike Tyson också med honom och flera andra kända personer. Och Även Mike Tyson, boxaren, ni vet, och många andra. De säger samma som Michael Frances, the made guy, like a soprano. Capisci. De säger saker som jag frågade Tito igår, men hör du inte vad de säger? De har röstat på demokraterna alltid. De röstade till och med på Biden. De hatade Trump för personligheten. Men nu sitter de allihopa, inklusive Bill Maher, en var en ni vänsterkille som pratar skit om republikaner, konservatism och Trump under alla åren Trump var president och innan, även när han run for president. Och Då försöker jag fråga honom, här då, min vänster. hör du inte vad de säger? Titta här. De har insett att de ska inte bry sig överhuvudtaget vad de tycker om Trumps personlighet. Det är ju lika intressant som att bry sig om Jo-toalettens personlighet. Det är ju resultaten. Vi säger nu att man har en vd som driver ett företag. Går företaget i botten och alla förlorar sina pengar, sitt aktievärde och det går i konkurs? Eller går företaget uppåt, frodas, bra ekonomi, vinstutdelningar? Alla lever fint på sitt jobb och har det bra. Det är, det. det är så det var med trumpeten. Och inte ens det håller han med om. När alla de är hjärntvättare och jag förstår inte hur de kan ha ändrat sig. Och Nej, det går inte, nej, det går inte, nej, det går inte. Sen har jag en annan dator här bredvid, min stora Mac, den gamla stora Macen. Mm. Och där har jag ett foto på mig från Montreux Festival i Schweiz, när vi var så Prins Prince 2013. Och vet ni vem jag står emellan och dricker vin? Jo, Tavis Smiley en svart programledare från lokal-tv i USA, som intervjuat Michael Jackson, och Prince och alla möjliga. Alltså, han är en riktig sån vänstergök i New York. Och sen står jag bredvid Dr. Cornell West. Vet ni vem han är? Han är en sån där riktig svart, med skägg och hår, så här frihetskämpe för svarta, eh, som på senare tid har fått vara med mycket i Fox, faktiskt. Han har ställt upp och vågat prata om båda sidor. Och då sa jag, ser du? Där står jag med två av dina värsta hjältar. Du har inte ens träffat dem. Jag har träffat dem. De älskar mig, för vi pratar om allt fram och tillbaka. Jag älskar dem. När vi pratar fram och tillbaka. Sen gick vi in och dansade och diggade till Prince och drack champagne. Varför kan du inte säga en enda sak, att det var bättre med de bensinpriserna tack vare hans skattesänkningar och att ditt folk som du pratar om, latinos, asiater, svarta, som du tycker så synd om, de hade det ju mycket bättre under trumpeten. Matkuponger, det som kallas som sagt food stamps, försvann för åtta miljoner svarta eller vad det var eller om det var 4,5, jag ska låta det vara osagt, men det var flera miljoner. i alla fall. alla Och eh, lägsta arbetslösheten på 50 år för, för, för de här minoritetsgrupperna, inklusive kvinnor. Och nej, det går liksom inte att få honom att säga någonting bra. Och det sa jag, Jo, han säger att det inte är bra i USA under Biden. men det har ingenting med Biden att göra. Det är ju då Putin och Ukraina och inflation som hade kommit ändå. Trump sänkte skatterna för mycket och det har lett till de här problemen. Alltså han kan säga vad som helst. Men jag ska ge honom rätt i en sak. Han nämnde för mig att jag inte känner till den här så kallade riktiga rasismen som är systematiskt. Att det är uppbyggt från gamla tider. Hela det politiska systemet är uppbyggt på att hålla fattiga och eh, lågintellektuella, eh, lågutbildade, ointelligenta, låg IQ-folk, och framförallt svarta då, på mattan, de ska liksom inte komma upp sig. Några få har gjort det, genom basket och tennis, alltså olika sporter de har blivit bra på, och då har de tjänat pengar och kommit upp, som skådisen Denzel Washington, och LeBron James och ja, nu vet alla de här kända svarta basketbollsspelarna. Magic och, och de här andra. Mm. Men då säger faktiskt den här... Eh, programledaren då för Valuetainment- och deras gäster, att så är det faktiskt. Det är systematiskt uppbyggt på det här sättet, men att de flesta svarta som vill och kan kämpa kan ta sig ur det. Men då menar min vän här på att det bor så många miljoner svarta i fattiga områden, de kommer aldrig ur det. Och där har de problem med polisen. De är villebror där för att polisen är rädda också och de ser alla dem som kriminella i stort sett. Och då har jag hittat en kanal här i Sverige en svart kille som har flyttat hit från USA med sin familj, alltså fru och ett barn. Jag vet inte var han bor, jag tror inte han säger det. Men Han har bott i Sverige nu i sex månader. Jag hittade en kanal igår. Eller ärligt talat, tidigt i morse. Han säger faktiskt tio saker som är bättre med Sverige än med USA. Och En av sakerna han säger är att här behöver jag inte vara rädd för polisen. När jag går ut på gatan i Sverige känner jag mig trygg. Det har inte han och hans fru fått uppleva ännu det är våld som vi har här, men helt säkert är det mycket mycket värre i USA, för det är det generellt. Det våldet vi har i Sverige med pistolskjutningar och knivmord och våldtäkter, det är ju noll om man jämför med Chicago till exempel, och Baltimore och Portland och Seattle. Det är faktiskt paradiset här om man jämför med de städerna. Så kommer han från Baltimore till exempel, eller någonstans i South Carolina, då har han säkert varit utsatt för den här systematiska svarta rasismen. Sen säger många andra svarta att den är inte utbredd, men det kan inte jag veta, men helt säkert finns det den rasismen i USA. Och Den här killen han säger intressanta saker om Sverige. Att man kan dricka kranvattnet, till exempel. Det kan man i USA med, men på ytterst få ställen, skulle jag vilja påstå. Han säger till exempel att det räcker med ett jobb för att överleva. I USA måste man oftast ha två, tre jobb för att klara av avstånden till jobbet. Till exempel man måste ha två bilar om man bor i förorterna. Du ska köra in till stan 45 minuter, en timme in och sen hem och bensinen har blivit dyrare och dyrare, och så. men här... Och man klarar sig på ett jobb och här kan man få bostadsbidrag. Vad fan är det? som min fru. Vi fattar ingenting. Och, och liksom, lite grann så lyser det igenom att han är glad, för att man får mycket hjälp av myndigheterna här. Regeringen hjälper en mycket, man kommer till rätta här. Arbetsförmedlingen, man, man kan få hjälp med jobb och språkundervisning, gratis svenska Sjukvården sjukvården inräknad, helt fantastiskt. Så han älskar ju Sverige han, vill bo kvar här. han önskar att han hade flyttat hit för länge sen. Och då säger jag så här, är det inte det Sverige vi ska ta tillvara på? Att riktiga människor som kommer hit, som skaffar jobb direkt, både han och hans fru jobbar, jag tror att hon hade, hade någonting med, inom tandvård att göra, de uppskattar Sverige, de är glada att de har fått kommit hit, de säger att det är jätterent på gatorna, överallt. de har sett fimparna i Malmö, för jag tror inte de bor här. De bor kanske i någon fin liten stad som... Ja, gud vet var, jag på att säga. Ludvika brukar jag säga ibland. Men Det är ju härligt att höra i alla fall. måste jag säga. Men då ska jag avsluta en sak här innan vi går in på gårdagens berättelse om min vän Rödstrumpan. Så ska ni få se. Nej, inte Rödluvan. Rödstrumpan. Ja, i alla fall. Saken är så här att vi var nere på stranden på Ribban och gick omkring. Och då sa han faktiskt så här, att eh, det var hemskt att se alla hycklen. Det var ju varmt igår också, ännu varmare idag, ännu varmare imorgon. Klimatkris i Falafel City, kanske i hela Sverige, vad vet jag. Men då såg han så många sopsäckar och hycklekärringar med sina barn i havet, på bryggorna, i sanden, vid toaletterna och männen rökte och skrek på arabiska. Och han bara, vad fan är det här? Jag tror jag är dum, eller sa han. Jag bara, vadå, vadå menar du? Jag fattar du att jag inte är för det här? Inte för att de är malsifolk. för han menar på att all religion är skit. Det går inte att ha någon sån här religiös diskussion med honom. Det går inte att prata om de bra budskapen med Jesus och Bibeln heller, även om man respekterar mig. Men han, ja, han tycker inte det, och det respekterar jag. Han är väl en så kallad klassisk ateist. Utan att, utan att han har etiketterat sig som det, så pratar han och beter sig som att han tror inte på något övernaturligt, om man säger så. Men han sa, det här är religionens fel och ni har tagit hit helt fel, helt fel religion. Därför att ni har ju haft det på ett visst sätt i Sverige och han älskar Sverige. Han har varit där mycket som sagt under de här 40 åren, eller, i alla fall sex, sju gånger i alla fall med några års Mm. Jag tycker det är fruktansvärt, hans fina strand, där vi kom omkring som 17-åringar och de var helt överlyckliga, alla svenska tjejer låg topless och det var paradiset för amerikanerna. Och vi var på fester och vi dansade på diskotek, Sky High i Malmö. Kommer du ihåg det, Fredrik Sky High. Och Gröna rummet hette det, som senare blev Etage. Och så vidare. och så vidare. Och man åkte till Köpenhamn med flygbåten och allting var så fint. Så, hur fanns det ut här? Och sen så avslutade vi vår runda igår och hamnade faktiskt på ett irakiskt turkiskt ställe, för han var så jävla hungrig halv elva i natt, så nej, vi går in på en grill, för de har ju bra mat, det har jag alltid sagt. Älskar mellan östen mat och turkmat, så det är inget snack om den saken. Vi tog ett kycklingsbett och ett lammspett, fick en massa sallad och djadjik, typ turkisk tzatziki, lite tjockare och annorlunda kryddor i, och bulgur och ris, lite sådär. Det var fantastiskt rätt, men han sa när vi gick därifrån, men det är ju inte Sverige, och er strand ser ju jävligt ut, så. Ja, men åker man till Kämpning och Höllviken och här, då är det inte mycket sådana, tack och lov. I alla fall har inte jag sett det ännu. Och mina vänner som bor där säger att nej, det är inga problem med det ännu, men det sprider sig. Hela Malmö, man ser mer och mer Malsi-folk. Limhamn, Ribbersborg, ja, ni vet, jag har sagt det innan. Så okej, okay. nu ska vi eh, dra vidare här och fixa, så att jag avslutar här och hoppas att ni eh, finner det intressant att lyssna på fortsättningen av berättelsen om min rödstrumpevän från igår. Och med det ett för Peace, Love and Understanding. Ja, ja, men eh, god morgon, god morgon. Här har ni mig. Trött och pigg och snygg i alla fall. Vad är det för något? Det är måndag. Ja, oh, dagarna rullar på. Vad ska man säga? Hur hon är det där ute i sommarvärmen eller sommarkylan? Här i Malmö ska det tydligen bli över 105 grader, Fahrenheit, från och med imorgon, vad blir det? 35, 36? Är blir Greta glad, då blir Greta jätteglad. Ser ni kryddhyllan där, va? Kaffekokare, tekokare, ja. vanligt enkelt kök. Nu sitter jag i köket, rakt upp och ner. Jag har ju råkat ut för en intressant sak. Jag har en av mina bästa vänner från Amerika. Jag är inte van vid den här kameran. Ska jag titta där? Jag är inte van vid att ha den kameran. Jag är van vid den andra kameran, men den är ju sönder nu, så jag håller på att ska fixa en ny kamera, och en ny mic och en ny dator. Och just det, innan jag börjar berätta om det här, så måste jag säga att jag är ytterst tacksam för alla er som har swishat också de sista dagarna. Det är snart klart. Jag lägger till resten själv. Det ska bli fantastiskt. Jag har gjort en sån här kanal, ett kanalkonto på min internetbank, så det som kommer in, det lägger jag till equipment. alltså. Utrustning för TV-team Sweden. Lysande. Jag har inte haft tid att svara på alla mails, men ni ska veta att jag läser alla mails. Och jag klickar på länkarna i mån av tid, vissa har jag sett, jag tackar för det ändå. Och som sagt, det är mycket runt omkring nu, med både jobb och annat. Och så har jag som sagt den här gästen här då från Amerika. En vän sen 40 år tillbaka. Och det har jag nämnt tidigare. Men varför nämner jag det nu igen? Då? Jo... Jo, för att han är en riktig röstrumpa. Han ligger och knoppar nu, jag håller på att förbereda en omelett här och kaffe. Och grej. En riktig röstrumpa, Han verkligen hatar Trump. Men han gillar inte Biden. Han tittar ju på mig då när vi pratar om det, säger inte prata om det, här för då blir vi ovänner igen. och så säger han att jag tror att jag tycker han är bra. Nej, det är klart att han inte är bra. Men han är i alla fall inte dum i huvudet som han, Mr Orange då. Jag bara, men kan du inte säga varför du tycker han är dum i huvudet? Jag har såklart inte plockat ner min Trump-mössa och den där lilla gubben Trump och Trump överallt då. Han är verkligen, alltså han är New York då, New Yorker, men ursprungligen från Colombia. Jag tror han kom till New York när han var sex år. Hans yngre bröder är födda i i New York-området, New Jersey bor de egentligen. Men inte egentligen, de bor i New Jersey helt enkelt. Och eh, Jag menar på att men vi måste väl kunna prata om det här om vi har varit vänner i 40 år. Och, och Jag tycker att Trump var bra därför att han gjorde så och, så och så. I alla fall, nej, han vill inte prata om det, för då blev vi ovänner. Han tycker att han är fruktansvärd, han är hemsk, han är dum i huvudet. Och då menar jag på att ja, men alltså, hans resultat då, om vi ser bara resultaten, titta på bensinpriserna, titta på muren med invandringen. Han blir helt tokig när man pratar om muren också. Jag vet inte om jag ska få honom att svara på om han tycker det är bra med den här fria invandringen. Att det kommer in miljontals människor från över 160 länder och att det är problem för dem med hans eget folk då, latinos och även då för svarta och andra som bor i Texas och, och Kalifornien. Nej, de har ju problem med jättemycket människor som vandrar rätt in och våldtar, rånar, skjuter, det är trafficking, det är droger snor saker på så tomter och så vidare. Det kan man ju inte tycka är bra, men då menar han på att då är det inte det som är felet säkert, och då är det något annat som är felet. Precis som att våra härliga svenskar då, som röstar på S och MP säger att men det är inte invandrarnas fel. Nej, det är inte deras fel, förutom de som begår brott, det är sant. Men vi har ju släppt in dem hur som helst och det drabbar ju svenska skattebetalare, det drabbar svenska pensionärer och så vidare och så vidare. Det är samma i USA, det är ingen skillnad. Så då frågar jag så här, hade det inte varit bättre liksom, om han var kvar som president, eftersom han, han, han vann ju säkert valet, det var ju fusk också. Åh, jävlar, då började det rika ögonen ögonen. Där tog liksom verkligen diskussionen slut. Va? För det är så här, de här människorna som är Röstrumper och vänster i USA, de kan inte säga någonting som har med ämnet att göra. De kan inte säga konkret att det och det. De kan bara säga typ, han är dum i huvudet, han är ful. Han gjorde det och det innan. Han är dum, Han är elak, Han är inte bra. Varför? frågar man då? Det är Inget svar. Det är helt omöjligt att få ett svar. Det, det, det är helt tomt. Va? Jaja, så vi gick ner på lokalpubben här bredvid då och träffade några tjejer och min lilla Anna kom sen och så vidare. Och Då hör man liksom att många på pubben som pratar med honom, för han är ganska enkel att ha att göra med, han är jättetrevlig och snäll, annars hade inte jag varit vän med honom i 40 år. Han har inte varit här då. Givetvis. Men då hör man någon pratar. kommer de in på klimatet då? kommer de in på värmen som ska komma nu till exempel? Då? Ja, det är fruktansvärt det här med klimatkrisen och alla bilar här. Titta, det borde vara batteridrivna bilar allihop. Kolla, där kommer en batteridriven buss. Gud, vad bra liksom. Ja, äh. då tänkte jag bara, jag lägger mig helt enkelt inte en i. Ingenting de säger fungerar ju eftersom du ser ju vad det kostar. Vindkraftverken, ingen kärnkraft, måste köpa olja från andra länder. Liksom, varför borrar inte oljan i Texas, frågar honom sen honom i ett helt annat sammanhang. Är det, miljöförstöring? det är miljöförstöring, vi måste gå på det green deal. Liksom. Ja, men ni köper ju olja från både Ryssland, som ni krigar mot och nu ska ni köpa av Saudiarabien, etc. etc. Hur blir det bättre att den oljan fraktas över haven med potentiellt spill, då, med oljeutsläpp? Och sen kommer den till USA och ska förbrännas i luften och göra utsläpp. Det är dubbelt utsläpp då, typ. Nej, går det går inte. Och sen var det någonting annat om politiken i världen, att det var ju så hemskt när trumpeten bestämde. Och jag tänkte, jag lägger mig faktiskt inte in nu, för jag kommer att bli så jävla förbannad, så jag bara skiter i det. För jag vet fakta, och de jag följer, The Rubin Report, eh, och en mängd andra kanaler som ni vet, som jag har nämnt tidigare, amerikanska kanaler, som Rightside till exempel, som intervjuar folk in, inför varandra Trump-rally, vi vet ju att resultaten var helt enastående i USA fram till pandemin, och då var det enastående här med. Livet förändrades i och med pandemin, och trumpeten är den enda amerikanska politiker med sina då på sin sida, och då menar jag inte ens hela republikanska partiet, utan de som är närmast hans krets, som vågar säga, det här är kriminellt, det är ett brott av Kina. Antingen släppte de ut avsiktligt, vilket är ett fullständigt vansinnigt brott, eller så var det en olyckshändelse i labbet, men då är det brottet att de dolde det, att de inte sa sanningen i tid och försökte stoppa det så det inte spreds. Och nu är det för sent, nu är det den ena varianten efter den andra. Ja, och då kom jag in på det att jag är ovaxad, och ja, det var ju inte bra. Så berättade de här senaste amerikanska forskarna och läkarna, hans eget land. Ja, i det som Öystein kallar, ni vet, det där bio som man går och tittar på och sen det man skjuter med, ni vet, ett vapen. Eh, och nej, då är det liksom att vi inte hjälper till, får man höra då. Var det två tjejer som tyckte det, inklusive min jänkevän, även om inte han inte var på mig så mycket med det? Ja, och då, då sitter man ju där och biter sig tunga tungan igen och tänker att hur ska de här fyra, fem dagarna gå? För jag vet ju att jag kan inte hålla käften och sådana här saker. Då att, hur ska de här fyra, fem dagarna gå? Men ja, det har varit en trevlig eftermiddag sedan han kom då Och vi haft, hade en trevlig kväll på puben, så stack vi och käkade på ett ställe och avsluta kvällen med att han däckade i soffan. Jag gav honom en sån här valium med lite svensk honung i. Jag har en kompis som har egna bin. Och Jag vet att man ska äta socker och så vidare, men ibland bara lite, lite riktig svensk närbiodlad honung i tete Det kan vara gott. Oftast har jag inte det, men någon gång så där. Det gjorde vi igår. Och så avslutade vi med Indycar. Det var ju Indycar då i USA. Från, nej, det var från Toronto. Det var i Kanada faktiskt. Men vi blev så trötta så vi däckade innan slutet, så Rosenqvist låg fyra. Marcus Eriksson tror han heter, låg åtta. Sen vet jag inte hur det gick, så det får jag googla nu helt enkelt. Men vad vi ville komma till i alla fall var att vi såg ju då väldigt många hycklekärringar här och tjejer, hycklekärringar och hycklekärringar. Plopphuvuden som vi säger nu. En hel del sopsäckar. Han kommenterar inte ens. Jag har sagt tidigare på telefon när vi har snackat på Whatsapp och så liknande att vi har de här problemen i Sverige, men han tittar inte på det problemet, för jag har kommit på vad det är med många röstrumpor. Det kanske ni har vetat hela tiden, men jag har inte tänkt på det på det här sättet i alla fall. Röstrumpor som jag kallar dem, de ser problemen utifrån. Så eftersom han då är absolut icke-rasist, han kan inte föreställa sig att jag kan säga saker på mitt sätt utan att vara rasist. Man är helt enkelt rasist, hur är det mycket som helst. Man kan vara rasist för sådana människor om man säger att en, liksom, kaffekoppen är svart, då kan man vara rasist bara för det. Så till exempel så är han alltså då latino, ursprungligen. Om några dagar är det en latinofest här med folk från hans eget land, Colombia och Peru. Nu har han tyvärr åkt tillbaks innan dess, precis, synd, för han ska hämta sina gamla föräldrar och flyga med dem till Madrid och Lissabon. för att han ska ge sina snart 80-åriga föräldrar en fantastisk resa. De har aldrig varit i Europa och de kommer då att komma till Spanien och Lissabon, där det är jättemycket afrikaner eh, från Somalia och de andra nordafrikanska länderna, Marocko och... Eh, ja, sen har vi ett land till med en grön flagga som jag inte glömmer. Men det gör ingenting, det skriver ni om nere i fältet. Vad är det för land som ligger nära Marocko? Nordafrikanskt, med en grön flagga, tror jag det är. Ja, skitsamma. Så här är det i alla fall. De här människorna de ser problemen utifrån. Vi ser dem inifrån. De tänker så här, som den här, här då, till exempel. men Det är ju fint i Malmö. Det är en massa människor från hela världen. Gud, vad orasistiskt. Och så kom de in på det här med rainbowflaggan. Ja, vad fint, satt de och pratade. Rainbow, rainbow, vad jättefint. Alltså, jag satt och skakade i, alltså, ända in i ryggmärgen. Jag visste inte vad jag skulle säga. egentligen. Och sen då plopphuvuden och det. Ja, men de är muslimer, så då ser ju de ut så. Så det är så att utseende problem bara för dem, att det är väl okej okay om man kan leva med det. Då. Men insidan, då? All brottsligheten, ekonomin, alla livslånga bidrag till hundratusentals människor som aldrig kommer att jobba. Som vid den säger, det finns inget behov av utlandsfödda analfabeter. Eller det var väl egentligen en arbetsförmedlare i Filipstad som sa det. Kommer jag ihåg rätt nu, Johan? Ja, det gjorde jag, va? Eh, men då ser vi problemen hur det påverkar våra barn, våra skolor. Jag vet att jag ältar, men varför ska det vara fläskförbud i våra skolor? för? Varför ska det vara pojk och separation i pooler? Eh, liksom, jag har aldrig varit med om att när man var tre, år och fem, år och sju, år och nio, år och tio år att man ser omkring och vill sätta på eh, femåringarna i polen. Alltså, eller har jag fel? Det är så jävla korkat så det finns inte. Men i alla fall. Det har de ändrat på. Och som sagt, när man då pratar med dem om... Förstår ni inte problemet att de här... Eh, Malsi-systraskapet, som jag säger, så vet ni vad jag menar för säkerhets skull. här på tuben. Jag kanske inte ska hänga på bordet, och skaka lite. så Jag får sitta så här. istället. Eh, de tycker inte det är så himla kul med och flaggor och eh, pr-D-festivaler och hela det här. va. Så de ser det som perspektivet. Jag frågar honom om New York. till exempel. Jag vet ju att Manhattan är en fullständig katastrof nu. Alltså har aldrig varit så mycket crime sen innan Giuliani blev borgmästare där. Det är det här med att de har tagit pengar från polisen och så vidare. Och då har ju Bengalo-mafian och Antifa och nedbrunna butiker. Han säger själv att fullt av våra, fullt av, eller vad ska man säga? Mängder av våra favoritkrogar finns inte längre. För de gick i konkurs under pandemin, Varför det var lockdowns. Fullständigt idiotiskt, bara det. Och det säger ju trumpeten. Men inte Bidén. Biden kör ju fullständigt lockdowns, Han vill ju köra mer lockdowns nu. Han vill ju tvinga in spolarvätskan i femmånadersbebisar och uppåt. Man kanske inte är bebis när man är fem år. Men så har fem, fem månaders gamla barn, då? Eller fem månaders gamla barn, kanske man säger. Inte bebisar i den åldern. <laughs> ja, det blev kanske lite hackigt, där, för telefonen ringde igen. Jag håller på med ett försäkringsbolag assistansbolaget, eftersom en plastgrej där vid kylan igår, så att Jag måste byta den för att få igång bilen igen. Nej, men i alla, fall, alla som jag känner, som vi, när jag pratar om Manhattan, så är Manhattan helt förstört. Det är så mycket kriminalitet, som sagt. Polisen har ingen befogenheter och pengar. Och Det är -mafian, och det är Amfitma, och det är nedbrända butiker och det är alltså total skövling. Och jag vet att det är det. Och ändå så när jag frågar min vän här, hur är det i New York? Åh, det är så fint. Så jag är inne med min dotter och vi går där och där. Och sen är jag inne med mina vänner ibland går vi på våra favoritpubar. Där och där och så vidare och så vidare. Ja, det kan man ju göra. Om du ser ut som en röstrumpa. Du kommer från ett land som alla tycker synd om. Eller ser ut som du kommer från ett land som alla tycker synd om. Och du beter dig som bängalomaffian och går ner på knä för dem om det skulle komma någon. Ja, då är det inga problem i New York. Men jag pratar om mitt gamla fria New York som trots att det var demokratiskt var helt fantastiskt fram till innan pandemin för mig, till och med under Trump-åren, för det var ingen som slog på varandra, det var ingen som betedde sig illa eh, mot någon förrän Maxine Waters och Nancy Pelosi de började säga att ser ni några sådana på restauranger, gå fram och spotta deras mat, säg att ni inte är välkomna där, ge dem en örfil och så vidare. Och de har till och med sagt att man ska ta och knäppa republikanska domare i högsta domstolen och liknande, det är de som står för våldet, det är de som eldar upp grejer, det var de som fixade 6 januari och skyllde på Trump-fansen. Skulle aldrig gå och prata med min vän här och sånt, så det som är tråkigt med det här att han är här, är att jag lite grann måste gå på nålar för att bevara vår vänskap, för jag hade kunnat prata om både mitt och lyssnat på honom och i lugn och, ro och säga, jaha men tycker du inte ändå att det är sämre nu med bensinpriserna, ja då är det ju Putins fel såklart, hade han ju sagt då, men var det inte bättre med trumpeterna då? Nej, jag skiter i resultaten, han var dum i huvudet, så hade man inte kommit längre där. Va? Så det är de som inte kan kommunicera, det är de på vänstern som inte har argumenten. Pratar man då kärnkraft, då är det jättefarligt. Pratar man då liksom att, ja men, olja och, och gas och så där liksom. nej, det går inte att diskutera det helt enkelt, det är fruktansvärt ärligt talat. Så att, ja, Lite grann är det synd och skam att politiken har blivit på det här sättet. Jag minns när jag var liten när man frågade farfar och farsan vad röstar ni på. vad röstar ni på? Det är hemligt, det talar man inte om för någon. Det borde fan vara förbjudet att berätta för någon vart man står politiskt men då hade inte vi kunnat ha våra kanaler. Men å andra sidan har man ju undvikit en jävla massa bråk och konflikter. Så att... Eh... Ja, så där ja, då är vi tillbaka igen. Fan, jag vet ju knappt var jag är någonstans i den här diskussionen längre suttit och pratat med min vän här i ett par timmar över frukost och så där. Och ja, det är mycket man inte förstår och mycket man inte vet. Vi kom in på det här med bengalo maffian och afitma, och det gick ju ingen vidare. Han är ju helt på deras sida, fast han håller med om vissa saker som att det är fel att de inte gör nog för svarta barn och så där i USA. Men jag är ju det liksom, är alla latinos som håller på trumpeten, idioter allihopa. Det är ju tusentals, alltså det är miljoner i landet som röstar på Trump. Miljoner latinos, miljoner svarta som röstar på Trump. Eh, Trumps resultat var ju så att han gjorde det bättre för minoritetsgrupper som svarta och latinos och asiater än någonsin i USAs historia. Jag försökte ta upp det, liksom att miljoner som slapp gå på matkuponger, såna här food stamps lägsta arbetslösheten för svarta genom tiderna, och latin och allt det där. Men det går inte hem ändå, utan då börjar han prata om att jag ska läsa historien om vad som hände efter inbördeskriget, att det var systematiskt hur politikerna satte upp då regler och lagar för att svarta skulle hållas på mattan, så kallat, och att det fortfarande är så om du inte är en känd eller rik eller har det bra, ungefär. Och Jag menar på att då var det bara republikaner? Nej, nej, lika mycket demokrater. Det förstår jag ju, liksom, att det var de som startade KKK, till exempel. Och, eh, ja, det är jättemycket inom polisen som demokraterna har varit skuld till när det gäller hur man har behandlat svarta. Jag vet ju till exempel själv att Prince, eh, artisten ni vet som jag gillar och hans bandmedlemmar och vänner, de har ju berättat dokumentärer hur svårt de hade det i USA, i Minneapolis, då, i Minnesota, som barn. De fick ju inte spela med musikinstrumenten i, i de lokalerna och de fick inte vara i de skolorna där vita var. De blev skickade till the side där bara de fattiga svarta var. Så nog finns det en viss form av rasism i USA, självklart. Det finns ju rasism överallt, mot allt och alla. Men vad jag vänder mig emot och försöker fråga honom det är liksom att varför han blir aggressiv i diskussionerna och nästan aldrig har något att komma med. Alla YouTube-kanaler alla journalister, alla svarta personer som har Youtube-kanaler eller Rumble-kanaler eller företag eller tv-program eller någonting. vare sig de är liksom låginkomsttagare eller höga. Han kan inte svara på varför så många miljontals svarta och latinos och asiater röstar på Trump och ännu fler kommer rösta på de republikaner och Trump nu framöver. Och då säger inte han att det är bättre med Demokraterna. Han menar bara på att det är systematisk rasism och När jag nämner det här, ni vet, att varför är det rätt i skolorna då i, i norra USA i många demokratiska stater, till exempel? Är det bra att vita småbarn ska behöva be om ursäkt till svarta barn för slaveriet? Han har liksom inga riktigt bra svar. Allt sånt säger han bara som att... Ja, du är ju då liksom felinformerad och det där är ju bara en promille, det är ju ingenting. Ja, men Jag ser det på nyheterna. Ja, du kollar bara på Foxa. Nej, det säger de på sidan och andra kanaler med. och det är till exempel om man skulle ta upp saker och ting som vi hittar, som är fri media. Ja då menar han då, är free speech? Liksom? Du vet inte ens vad det betyder. Ska man få lov att säga vad som helst? Ska man få lov att säga jävla N-seger, till exempel? Eller S-N-riger, igger. Ni vet vad jag menar. Ska man få säga vad som helst? Så jag menar, om ord är viktigare än handling, då är det ju riktigt illa. Va? För vi, Då får du ju förbjuda ord. Liksom. Munnen kan forma ord som f-u-c-k. Då ska man inte få säga det. Munnen kan forma ord som n-i-g-g-e-r. Vi blir självkallade vita och så kallade vita honkies. Ska man alltså förbjuda ord, så att om man råkar säga dem då är man antingen ra, ja, visst, ist eller så är man dum lågutbildad och en bigot, liksom. Jag förstår inte hur det ska komma, vad det ska leda till. Vi pratar om han, Egon, egonmasken, ni vet. Och ja, han tycker då liksom att det har varit jättebra då att Twitter har stängt av folk. Det är fantastiskt bra. Och att Youtube då inte låter oss säga vad som helst, att det var vefusk och att man ska ta sprutan och sånt. Det tycker han är jättebra. Man ska inte få säga vad som helst, helt enkelt. Ja, där ser ni. En av mina bästa vänner som jag älskar väldigt mycket och jag har roligt med honom och kommer att ha roligt de här fyra dagarna. Men vi är så långt ifrån varandra som man får bita sig i läppen. Och jag förstår inte hur man kan ha blivit så ultravänster som han är. Vi får väl se hur de här dagarna går. Men Det som är konstigt är att han har sagt innan, och han gjorde klart för mig nu att med sitt namn, då... Eh, ja, han har ett eh, ganska vanligt spanskt latino efternamn, då, Lopez. Ja, att han har känt redan från skolan när han var liten och upp i åldrarna och på sina arbetsplatser att han inte fått jobb på grund av det efternamnet. Han har blivit diskriminerad. Han fick stryk av vita killar i skolan fanns han ser bra ut. Och när han då liksom fixade tjejer och sådär, ja, då blev han hånad för att han var en skitig latino. Liksom. Jag, tänkte, jag har jag aldrig varit med om det, så jag kan inte veta det. Jag vill kalla det en massa annat, men jag bryr mig inte om det. Är du så svag, det trodde jag inte, är du så svag så att du har mått dåligt av det, eller börjar när du var så liten så du har, har med dig det från barndomen, liksom? Ja, då menar han väl ungefär det då. Jag alltså, jag har varit över och träffat dig nu i 40 år. Eh, han var så 16 när jag känner känna varandra här i Malmö. 15, han inte ens fyllt 16. Och jag har aldrig upplevt någon rasism mot dig, varken från dina vänner, mina vänner eller någonstans. Nej, det har aldrig hänt när du har varit med ungefär. Alltså att, men det är bra att han är här, och det är bra att man får se på riktigt en eh, vänsterliberal, eh, progressiv, grön deal-människa från New Jersey. Då. Därför att då förstår man bättre. För jag hör hur han pratar, jag hör hans argument, jag hör hans motargument till Trump. Men jag har inte kommit så långt att jag ska fråga honom hur han vill att mellanårsvalet ska gå i år, och presidentvalet 2024 och vad han ser för lösning på problemen. då? Jag ska fråga det i lugn och ro och se om han har lust att prata om det. Så att... Ja, nu ringde mobilen, men skitsamma. Ja, det här blev väl ett litet hackigt avsnitt om det här, men ett nytt ämne. I alla fall på ett sätt. i alla fall Eftersom jag kan sitta här och babbla om en, en riktig händelse, en riktig människa som jag har känt som sagt, i 40 år, och han är precis emot alla eh, jag känner och alla jag har hört talas om. Givetvis vet jag att det finns folk på hans sida. Men om man lyssnar på sheriffer, poliser... Jag menar, är det verkligen så att alla Youtube-kanaler, alla Rumble-kanaler alla asiater, alla svarta, alla latinos, alla de kanalerna är idioter, korkade och blåsta och bara han här eh, och hans gelikar har rätt och vi alla har fel? Jag tycker inte man kan säga det. För att då skulle någon av mina svarta vänner eller latinovänner eller eh, asiater i USA eh, ha sagt något liknande. Och Det är väl klart att de kan ha upplevt saker och ting. Men jag menar, så fort jag säger till exempel att det är bevisat genom statistik att det är fler svarta barn och ungdomar som blir skjutna av svarta poliser än vad det är svarta som blir skjutna av vita poliser ja, då kommer han med någon procentsats och vilken stad och vilken stat. Men det är inte sant, för det gäller hela USA. Och det är fler vita också som blir skjutna av vita, en svarta poliser. Det är inte så konstigt. Det finns ju 13 procent svarta i USA. Sen är det en mindre procent asiater, tror jag. Än det. Jag tror att det är kanske 10. Sen är ju resten vita, så det är fortfarande stor majoritet vita i USA. Men jag vet inte. Det ska bli intressant att höra honom berätta om sitt liv i Colombia. Han kom till New York när han var sex år, kanske jag sa innan och hans uppväxt då, som har format honom till att helt enkelt kunna vara då en sån här green new deal person. Va? Men Jag märkte en annan sak med de här människorna. Han pratar om batteridrivna bilar och vindkraftverk, men han har ingenting emot att vi ska hyra en bil nu som är bensinare. Det spelar ingen roll. Och han flyger i flygplan runt omkring i världen. Han ska flyga tillbaks till USA nu hämtar sina gamla föräldrar och flyger och visar dem Madrid och Lissabon. Det sa kanske innan också. Det är en jäkla massa utsläpp i de planen. Och sen äter han ju helst inte då kött och eh, fläsk, utan han äter mest då kyckling. Men nu när han är i Sverige, här, då vill han äta svensk husmanskost. Då har han ingenting emot att äta pannbiff och en plankstek sen och så vidare, för då ska han testa. Eh, för det har han gjort innan och gillar. Så att det, Vissa kan tydligen bara svänga kappan efter vinden och göra lite då och då. vad man känner för. Jag tror mer på mina vänner i Florida som säger att folk som är emot trumpeten, de känner inte honom. De har inte varit på ett rally, de har inte lyssnat förutsättningslöst på ett rally vad han säger och tittat på publiken i olika stater, i alla stater i stort sett. När det kommer 20–50 000, 000 30–40 000, 000 utanför som kollar på storbildsskärm hur de då skriker ”vi älskar dig”, liksom. ”we love you”, trumpeten och så vidare. Och att det är då latinos för honom och svarta för honom. Alla de måste vara idioter, men när de intervjuar dem på gatorna dagarna innan de kör. så säger de ju att det var mycket, mycket bättre under honom. Man kan säga vad man vill om honom som en person, vad han har gjort innan i livet, och att han är ”the orange man bad och stripigt hår och det ena med det andra. Men det är inte det det handlar om. Det handlar om hur mycket har du kvar i plånboken, när du har betalt mat, och bensin för din bil, och bränslet i ditt hus, och ditt mortgage, alltså lånet på ditt hus och din lägenhet, till exempel. Allting handlar om hur ditt liv är. Det är det folk röstar på i slutändan. Det är därför Bidén, toaletten, tappar så mycket stöd. Det lilla stöd här, hade, det bara går rakt ner i toaletten. nu. Det är därför vi kallar den toaletten. Så nåväl, vi fortsätter en annan dag. Det är som sagt måndag nu. I är det Malmö FF som möter ett litauiskt lag, tror jag. Eller är det Lettland? Jag är osäker. Det är i alla fall första matchen borta i Champions League-kvalet, andra omgången. Vi lyckades ju vinna mot Vikingur, Reykjavik. <laughs> All right, det var väl 324 eller var det 325? Det kollar jag sen och skriver rätt. Där. Ni vet vad som gäller. Ta hand om varandra och eh, peace, love and understanding.